Globala Operation Trojan Shield är den hittills största insatsen mot organiserad brottslighet i svensk kriminalhistoria. Den världsomfattande polisinsatsen har lett till fler än 800 gripanden och beslag av tonvis av narkotika runt om i världen. Och hittills har 155 personer gripits bara här i Sverige och ett tiotal planerade mord har kunnat förhindras. Vi säger god morgon och välkommen till Linda Hostav som är chef för underrättelseenheten vid NOA, polisens nationella operation. Avdelning. God morgon. God morgon. Ja, den här stora operationen är ju ett samarbete då med FBI och Europol och en rad olika länder. Du var med på den här stora presskonferensen i Haag igår. Vad har Sverige haft för roll i den här operationen? Men Sverige har haft en framträdande roll i den här operationen och det har också varit väldigt viktigt för oss från Sverige att sätta den bilden att svensk polis agerar. För vi har tenderat att få en negativ stämpel internationellt på grund av den höga våldsbrottsligheten i Sverige. Det här var viktigt för oss. Vi behöver visa omvärlden. Sverige agerar, svensk polis agerar mot den organiserade brottsligheten. Vilken var din stora utmaning i det här? Ja, en av utmaningarna är naturligtvis när det är en sån omfattande insats. Vi har fått information under lång tid, men vi har fått under användarvillkor. Vi har inte fått använda den informationen i förundersökning förrän då igår. Och det har också inneburit att vi har behövt ta del av information som vi egentligen inte fått möjlighet att använda, men vi har ändå varit tvungna att agera, för vi kan inte ta emot information och se överhängande allvarliga våldsbrott och inte agera utan vara passiva. Det har varit en utmaning, men vi har hanterat den utmaningen. Vi har ingripit mot över 10 planerade mord. Ja, det där vill vi ju förstås veta mer om. Men jag tänkte först fråga, varför bestämde man sig för att göra alla de här tillslagen världen över just precis nu? Ja, det beror helt enkelt på att det här bygger ju på amerikansk rätt och beslutet från amerikansk domstol. Och den tidsperioden, den sträckte sig fram till nu i dagarna, så att det var ett naturligt avslut. Så att från Sveriges sida så var vi med, vi har planerat den här delen. Från svensk polis skulle jag också vilja säga att vi är väldigt skickliga internationellt på det vi gör. Men vår utmaning från vår sida är att vi har ett brett uppdrag. Vi räcker inte till allt som vi ska göra från polisens sida. Men när vi går ihop, som vi gjorde igår, nationellt, alla regioner agerar med en och samma kraft samtidigt, då är vi väldigt starka från polisens håll. Och det var ett viktigt signalvärde att visa det mot de kriminella också. Men 155 personer har frihetsberövats. Är det fler nu? Har det hänt något mer som inte vi vet om? Ja, det kommer att ske gripanden löpande här framöver. Dels i Sverige, dels i andra länder som vi har hjälp av då att göra gripanden i våra svenska förundersökningar. Och de här 155, då sitter de fortfarande bakom lås och bom? Eller har jag har inte de absolut senaste siffrorna. Det kommer att vara en del som inte sitter särskilt många dagar. Det är helt förväntat och planerat. För det viktiga var att vi skulle kunna göra tillslagen, göra gripanden och säkra bevisning. Sen kommer vi återkomma successivt och slutföra förundersökningarna. Men vi gör det i prioriteringsordningar. Men jag tänker, när det är en så här stor internationell operation, har ni haft resurser att sätta igång så många utredningar samtidigt eftersom det är så många personer som är inblandade? Finns det ens plats på alla häkten? Vi har kraftsamlat ifrån polisens sida för att göra den operationen. Det är ett viktigt signalvärde. Som vi har en situation idag med skjutningar och sprängningar. Unga män skjuter ihjäl varandra på öppen gata. Vi kan inte ha det så. Vi har verkligen kraftsamlat och vi har haft en bra möjlighet tack vare den informationen att agera. Då har vi tagit den möjligheten. Mm. Och som du sa, då, flera planerade mord har ni då lyckats förhindra. Berätta mer. Ja, vi har ju, eftersom vi har löpande fått information tack vare den här plattformen, den här krypterade kommunikationen, så har vi också kunnat ta del och sett och planeringen av mord. Ja, man ska ta livet av andra aktörer på narkotikamarknaden. Det handlar ju väldigt mycket om anstiftare som beställer, sitter och beställer mord på det här sättet, låter andra utförare och andra egentligen ta den smällen. Där har vi ju många gånger framgångar att vi kan nå med lagföring för de som har hållit i vapnet, men vi har haft svårt att komma åt de som faktiskt ligger bakom, som anstiftar, beställer de här morden. Här har vi då, tack vare den här krypterade kommunikationen, helt andra möjligheter att få dem lagförda. Och det är där vi också hoppas och tror på bättre effekter för Sverige framåt. Alltså de som verkligen är då hjärnan och beställarna bakom det hela. Ja. Det är ju de man vill komma åt. Ja. Encrochat och Anom är ju sådana här begrepp som vi har fått lära oss på sistone nu. Tycker du att som polis då, hänger svensk lagstiftning med? Kan ni använda all den här informationen ni får?
Vi kan använda den information vi har. Vi har fått den i underrättelsesyfte i första hand, och då följer vi bygger pussel. Vi bygger pussel, vi tar del av de här nätverken, vi skapar oss en bättre underrättelsebild. Sen använder vi informationen i den. Nu så går vi in i en fas där vi kan använda den i förundersökningar och vidare till åklagare och så sen till domstol. Sen i slutändan så är det ju en fråga för domstol att avgöra i varje enskilt fall om man kan döma personen för den gärning som man har åtalat för. Men från polisens sida så använder vi all den information vi får. Jag tänker, du har jobbat under många, många år. Det här är ju som sagt ett otroligt stort tillslag. Vad skulle du säga? Vad kommer det här att få för konsekvenser för den organiserade brottsligheten om vi blickar här hemma då i Sverige? Ja, men i och med att vi går mot huvudmännen som vi pratar om, anstiftarna, vi går mot hotaktörer. Vi har fått en bra möjlighet via Encrochat som kom innan detta, och då har vi också sett positiva effekter. Vi har sett en dämpande effekt. Vi förväntar oss att vi också ska kunna se en dämpande effekt tack vare den här typen av information då, när vi också fortsätter att gå mot beställare, möjliggörare, huvudmän. Sen är det ju ändå så att så länge grundorsakerna till varför den här brottsligheten uppstår med i framförallt situationen i utsatta områden. Och så länge den finns och så länge efterfrågan på narkotika finns, så det finns en narkotikamarknad, så klart att det här kommer vara ett fortgående problem som vi hela tiden måste kämpa och jobba emot. Mm. Tack så mycket för det, Linda H. Staff. Vi kommer att prata mer om det här ämnet sen tillsammans med Leif G.W. Persson, så vi släpper inte det här. Nej, det gör vi inte. Nej. Stort tack för att du kom hit den här morgonen. Ja.